förändringar. 12 ekipage bakom startbilen har cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släpper fältet. De är iväg i den tredje V86-avdelningen. Snabb ut nummer 3, Alicia Bore, som tar ledningen följd av 1, Never Ending Dream. Längre utifrån laddas 5, Kaiser Håleryd. Då har det varit galopp för 1, Never Ending Dream. Galopp även 7, Livy Joy. Ledarskifte där framme nummer 5, Kaiser Håleryd har tagit över ledningen från 3, Alicia Bore. Tredje invändigt då för nummer 4, Party Lane. Först i andra spår, just nu en bit ner, har vi nummer 2, Enjoy the Life. Samtidigt som 5, Kaiser Åleryd, strax passerar 500 meter, gör det där på kilometertiden 11,1. Via tredje avancerar nummer 8, Don't Break the Bank Ås, som nu landar först i andra spår inför slutrundan, ger andra utvändigt till 2, Enjoy the Life. Tredje utvändigt har 6, My White Eagle, fjärde utvändigt 10, Kung Kurt. Allra sist i andra spår nummer 12, Versus Precious. Tittar vi en bit ner på innerspår så har vi som 4 på innen nummer 9, Vainar Pil. Där bakom 50 invändigt för 11, Sultans igen. Attacker tredje nu från sista platsen, nummer 12, Elses Precious är på gång. Samtidigt som ledande 5, Kaiser Håleryd, passerar 1000 meter på kilometertiden 13,2. Går strax in i slutsvängen följd av 3, Alicia Bore i rygg. Först i andra spår 8, Don't Break the Bank Ås. Fortsatt i tredje spår, nu först i tredje spår nummer 2, Enjoy the Life. Med som tvåa i tredje spår 12, Elses Precious, som nu provar i fjärde spår. Samtidigt som ledaren 5, Kaisel Håleryd, har mindre än 300 meter kvar. Nummer 5, Kaisel Håleryd i ledningen här vid upploppets början. I vida spår nummer 12, Elses Precious. Men det är 5, Kaisel Håleryd som leder. 8, Don't Break the Bank Ås, finns nätt utvändigt. Men det är 100 meter kvar och klart grepp för Johan Untersteiner. Och nummer 5, Kaisel Håleryd. Diskvalificerad nummer 7, Livy Joy. Resultat Åbys lopp 7, V86, 3, V4, 2 och V3, 1 på Åby. Expresssprinten här segrade nummer 5, Kaiser Håleryd, Johan Untersteiner. Tvåa blev nummer 3, Alicia Bore, André Eklund, 3, nummer 8, Don't Break the Bank Ås, Adrian Colgini. Ordningsföljd 5, 3, 8. Segrande Kaiser Håleryd är uppfödd av Håleryd AB Örkeljunga. Ägd av ALN Holding AB med flera, tränad av Peter Untersteiner och körd av Johan Untersteiner, som vi gratulerar till andra segern ikväll. Och vi gratulerar också Peter Untersteiner på sin semester. Det här var hans tredje tränarseger för kvällen. Ner till vinnarcirkeln, varsågod.
Grattis. Tack så mycket. Vi spelar Queen ur högtalaren. Har du sett Bohemian Rhapsody på bio? Nix. Vilken var den senaste film du såg på bio? A Star is Born heter den, va? Var den bra? Ja, det tycker jag. Den var riktigt bra. Är du en filmnjutare när du har tid? Ja, inte jättemycket kanske. Vilken är den bästa filmen du har sett någonsin? Oj. Det var en bra fråga. Pass på den just nu. Men jag börjar titta på en tv-serie häromdagen som heter Dirigenten. Den tyckte jag var riktigt bra. Hur är ryskan? Ryskan är noll. Jag var ju faktiskt i Ryssland och tittade på fotbolls-VM i somras. Så att det var kul att vara där. Det gick lite lugnare till än den där serien kanske. Jag har sett 5 avsnitt, det är bra. Ja, det var. Hur bra kändes Kaiser då? Mycket fin. Jag kändes jättefin senast också. Då var det lite rivet lopp. Idag kom till ledningen och sen hade jag bara en fin åktur faktiskt. Det kändes väldigt fint hela vägen. Hur mycket har den här häften lyft sig? Ja, mycket. Det var väl bara medelmåtta från början nu. Var det inte en sån där som man säger springer med handbromsen i? Ja, men han hade lite problem från början med luft. Han fick inte riktigt luft som han skulle också. Han var väldigt talang från början, en väldigt fin häst. Men det släppte aldrig riktigt till. Och då har bara nött på och nu har det verkligen släppat till. När man har en sån här åktur som du säger, sitter man och försöker sitta lite snyggare i vagnen. Liksom. Man njuter lite mer som man skulle köra en jättefin bil istället för sin vanliga Volvo 742. Ja, alltså man försöker inte göra det till kanske, men det är klart att man när man sitter där och det går i 12-13 fart och man har fulla linne och man känner hästens kraft och du bara driver liksom, då njuter man, ingen snack om det. Grattis! Tack så mycket! Kaiser Olleryd, Johan Untersteiner, hästens sjätte seger. Raja Medici som är pappa, Looking Flashy är mamma, hon efter Pine Chip. Strax ska vi lämna över till Solvalla där vi ska se den fjärde V86-avdelningen. Här kommer spelsiffror från den tredje här på Åby. Samtidigt som Johan Untersteiner segrar.